Hej och välkommen till eh, Labbet! Eh, mitt namn är Björn Falkvik och eh, I'm gonna be your crash test dummy today. Eh, det är nämligen så att eh, vi håller på och eh, lär upp en ny fotograf. Eh, och det är Paolo. Vinka till kameran Paolo. Eh, samtidigt som Cheyenne håller på att göra en level up till bildproducent. Uh, och vi har en ny leksak som är den här extremt sexiga boxen som står här och bara glänser sådär läckert. Uh, det som är vackert med den är att den, den där orangea sladden som ni ser det är en uh, USB-C, Thunderbolt 3. Och uh, den suger i sig, fy, eller den kan suga i sig, fyra stycken uh, 3 g SD sladdar Vilket är att produktion och uh, en uh, datorkälla i ett väldigt snyggt paket. Så, men idag kör vi bara två källor och Paolo har fått strikta instruktioner här på vad han får och inte får göra. Eh, och ja. Eh, så det var det, nu har ni fått en bakom kulisserna också. Eh, men för att Cheyenne och Paolo ska få någonting att öva på så behövde jag, känna jag så här, men fan vi, vi håller på att öva inför ett event så att, ja, men, det kommer ju vara pratande kostym med eh, powerpoints. Så då tänker jag men vi simulerar det. Så att det blev en Houdini t-shirt men det är fortfarande eh, och keynote. Eh, så, mina idéer och teser om strategi för att ta fram en kommunikationsstrategi. Så det, det här var någonting jag hittade på precis innan. Men, jag har liksom ett, ett gäng idéer, sju stycken för att vara exakt. Som jag använder som verktyg för när jag ska göra filmproduktion. Men vad är en film? Och det är ju egentligen så här, Så här ser, ur, ur mitt perspektiv, ska jag säga, för det här är ju liksom verkligen inte något vetenskapligt. men Det är de här sex komponenterna, mycket förenklat, man kan säkert bygga på och göra många fler om man så önskar. Men det är de här sex komponenterna, sex pusselbitarna som behövs för att det ska bli liksom en film. De flesta så här goat, liksom knee-jerk reaction när de vet att ah, vi, vi måste börja jobba med film då kutar man iväg och springer och köper en kamera. Men det är ju liksom så här, det är, det är liksom historiskt, ja kameran var dyra och det var omständigt. Och så här, men så att det var ju där det tog stopp. Men det här är en väldigt bra kamera. Så att, jag menar, 90 av all videoproduktion som görs så skulle klara att göras med en sån här. Liksom. Eh. Men däremot vad som är svårare, det är de här, om man tittar på den mjuka sidan där, the soft stuff. Jag menar, din story, dina karaktärer, dina locations. Jag menar, ser det ut som Polen så kommer det att kännas som Polen. Och, och det är liksom så här, ja, men vad händer runt omkring i bild när du liksom så här... Ja, men, har vi syns det att man har ansträngt sig någonting för att visa upp liksom, platsen vi är i? Nej, det får ju ni bestämma. Ett, hår, ett ögonblick Extremt irriterande hårstrå som hängde precis framför ögat på mig. Eh, och likadant med karaktärer. Hur är den som ska stå framför kameran? Ja, men, Gillar man den? eller Säljer den? Eller liksom, vad gör personen som står framför kameran? Hur kommer den genom rutan? Syns det? eller Kan tittaren se att den här personen är på riktigt? att den bryr sig igen många, många parametrar. Med ungefär lika många parametrar som det finns människor på jorden. Ish. Men... Och liksom så här, det är ju att i den här karaktärspusselbiten där, där har vi också det här med, med regi. Att liksom också hjälper vi, Ger vi våra karaktärer möjligheten att utvecklas, att växa, att bli bättre? Um, so. Det här med, med postproduktion, det är ju egentligen ett pussel i sig själv. För att det är väldigt mycket när vi, gör in, när vi börjar göra traditionell film eller beställningsfilm eller informationsfilm. Um, rytmiken i klippningen. Det är ju inte bara... Liksom, att, det ska höras och synas och sådär som är liksom det centrala eller att färgerna ska vara rätt. Du har en rytm i berättandet som också går hand i hand med storyn. Som går rakt in i liksom, Egentligen så skulle det kunna vara liksom en, en, en highway mellan story och postproduktion för att det är faktiskt i postproduktionen som du bygger storyn. Sätter ihop den. Men också en packaging i det här fallet. Alltså, Idag är vi ju i mångt och mycket våra egna publicister. Alltså, ja, vi kan köpa utrymme och köpa kanaltillgång men, men bara det här att hur vi paketerar saker och i vilken kontext vi visar upp dem har också betydelse. Alltså, inte bara tillgänglighetsaspekten utan vilken frekvens det kommer med, hur vi ramar in det med liksom att ha artiklar, texter, eh, referensmaterial. Och sen behöver vi inte berätta allting i videon. Vi kan ju faktiskt liksom använda webbsidan och, och texten, eller det utrymmet, för att också berätta historien. Har man någonting som är långt och tråkigt, ja men för fan då gör vi det i flera små filmer och snuttar. Och så paketerar vi in det så att du, får, du kan snabbt på webbsidan få en översikt och liksom dyka in i precis den delen som du faktiskt behöver. Och slippa all den där andra runt omkring grejen som du inte bryr dig om. Och så vidare. Men det här är, liksom så här, det är min något förenklade take på vad som är en film. Men för att komma till den här punkten, att jag faktiskt ska börja berätta någonting och använda film som media så behöver jag ha liksom så här ett, ett beslutsunderlag att luta mig mot. Och det är här då det här strategi för att göra en kommunikationsstrategi. Eh, och, trust Det jag, jag var inte så mycket tankarbete som gick inne, utan det var mest så här, Och det, det blir bra, här löser det löser det. Ken och Paolo får, liksom, fick förutsättningar att, att repa. Så Det här är mina sju verktyg. Så produktionstappan, blondinbälla modellen, för, under och efter, satellitsystematik, organiska hävarmar och tonalitetsfyrfältaren. Och den är inte riktigt komplett, jag har fortfarande lite vita fläckar, så att min dröm är ju att det här ska bli liksom någon form av eh, Opus eller sammankapplande, eh, Omnibus vad jag tänkte, ordet jag letade efter. Eh, för vad du behöver för att kunna verkligen både lösa det ekonomiska, det frekvensmässiga, liksom self-check-funktionaliteten i att du faktiskt ska kunna ransaka rann, liksom dig själv om du gör det för dig själv eller för dina intressenter. För och under efter. alltså efter. Vi har det här med att det är ett, det är ett habitat. Alltså vi, det är inte så jävla smart att prata när alla andra pratar och det finns en många missuppfattningar om när det är bra att publicera. Och det syns i statistiken. Och om man bara vågar experimentera lite grann så kan man väldigt snabbt upptäcka var en målgrupp eller ens intressenter faktiskt är tillgängliga. Och, det här, och med habitat menar jag också att det finns ett växtutrymme i att ja, men, är det för trångt på samma gräsplätt så ja, men, då kommer inte de där stora blommorna växa upp för de kommer kvävas av allt det här små pruttet. Dålig analogi men vi behöver plats och utrymme. Eller vi behöver utrymme och näring och inte skitsamma, nu glömde jag. Satellitsystematiken är, eh, går ut på att faktiskt använda webben till den är bra till. Att också jobba på ett sådant sätt så att du enablar sökmotorerna att höja rankingen på dina sociala objekt. Om det är filmer, artiklar, eh, whatever, media. Så att låsa in det på din egen plattform där det kanske inte är så sökbart och där, där sökmotorer inte kan se relationerna mellan de olika objekten som är i din artikel. Och du framförallt, inte, du, får ju ingen an, du får ingen kredibilitet. För Det bästa som kan hända det är ju att om du lägger ut en film på Youtube, någon annan embeddar in den på sin sajt. Då kommer Google gå igenom den sajten som har embeddat din film och skapa en korrelation mellan där de skriver på den sajten och innehållet i din film. Vilket gör att när någon då googlar på de här nyckelorden som dyker upp på den där sajten. Då kommer de att pressa upp vad heter det, relevansen på din film. Och samma sak åt andra hållet då. För att du embeddar ju också in din film på din sajt eller din blogg. Och därmed vad heter det, skriver en artikel och utfyller, fyller ut mer. Och här är ju frågan då. Alla vägar leder till Rom. Mm. Men vill du vara vägen eller vill du vara Rom? Jag vet i alla fall vad jag vill. I'm going to Italy. Mm. Eh. Organiska hävarmar. Det går ut på ett problem som man stöter på väldigt ofta. Att det finns vattentäta skott mellan det digitala och det traditionella. Och i, liksom i köttet eller i den här traditionella världen så är vi ju vana vid att köpa exponering och köpa utrymme. Men vi har som genomsnittsföretaget då som vi fantiserar att vi har. De har inte budget nog för att ständigt hålla den här piken av närvaro här uppe. Utan de har, de har råd att köpa en, en kampanj en gång i kvartalet och sen dippar det och så tuggar det vidare med väldigt liten närvaro. Och sen kommer ny, nästa kvartal, boom, upp igen. Och så rasar det nästa kvartal. Boom! Så det blir de här tomteblosseffekterna i statistiken. Boom! Drömmen är ju att vi ska kunna komma till en punkt där vi kan bibehålla den här höga nivån av närvaro. Och det är, det är där vi har våra prenumeranter. Det är ju liksom i botten som det mäts. Inte i våra toppar. Så att det är var vad är den lägsta statistiken vi har på ett år? Ja men där har vi nog vad heter, våra lojala, liksom, riktiga fans. Liksom. Så Organiska hävarmar, det är en teori om att liksom man ska sträva efter att kombinera de här för att använda de traditionella marknadsverktygen eller kommunikationsverktygen. Driva upp närvaron men sen ska det organiska ligga redo och fånga upp och bibehålla tills nästa gång. Då kan vi lägga samma pengar igen på vår kampanj men eftersom vår utgångspunkt är mycket bättre då, då når vi högre. Och igen, det organiska ska fånga upp och fortsätta. Oj, förlåt. Eh, och där, eh, om ni ser den här lilla förminskningen av min, min skiss här så är det ju det är då, när man verkligen liksom lyckas, det är ju när vi slår oss igenom taket för statistiken. Liksom. Tonil, tonalitetsfyrfältaren, sista grejen, bear with me. Det är inte bara vad som sägs, det är också hur, som, hur det sägs. Eh, jag ska inte gräva ner mig för mycket i det men någonting som väldigt ofta dyker upp liksom, när jag sitter på manusmöten eller liksom, vi pratar. Liksom, så här, Vad är storyn vi ska lyfta fram? Så finns det för min, ur mitt perspektiv då, och det är högst empiriskt. Eh, en jättetydlig konflikt mellan förändring och stabilitet. Det ena är ena polariteten. Liksom. Och på den andra så har vi jag versus vi. Och det, det är ju liksom så här, What's in it for me? Det är ju jag-delen. Vi tillsammans, den inkluderande, gruppa, dynamiska det, det finns väldigt många olika krafter in i det här. När vi vänder på förvaltning versus eh, förändring. Så har vi också en, en inbyggd konflikt i det här. Att, ja, men en del människor vill ha äventyr. De risker är helt acceptabla, det är någonting man kalkylerar. Det är ingenting att hetsa upp sig över. Medan... På andra vägen då, liksom förvaltardelen. Det finns väldigt många människor som gillar trygghet, stabilitet, långsiktigt. Det var bättre förr! Damn it! Ska de komma här och hitta på en massa nymodigheter? Tacka vet jag när telefonsladden satt fast i väggen. Mm. Och alla satt och läste Metro. Eller whatever. Men det går aldrig att göra rätt. Det är det som är min poäng. Och traditionellt så har vi ju hållit oss väldigt mycket i det här förvaltade eh, hörnet. Liksom. Det var tryggt där. Och våra, många av liksom så här, de här hygienfaktorerna i hur vi bygger företag Ja men de är ju trygghet, stabilitet, långsiktighet, förutsägbarhet. Alltså jättebra saker men på samma gång skittråkiga. Eh, sen är ju det här problemet att om vi, om vi groomar de här värdegrunden för hårt på de här trygghetskramarna. Eh, så har vi, det här, nej, vi, vi har ju en tendens att enda gången vi kommunicerar det är när någonting förändras. Så då har vi ju problemet att entreprenörerna här uppe i förändringshörnet de kommer inte tro på oss för att vi har ju tjatat om trygghet och långsiktighet och stabilitet så länge. Så att nu kommer ni att prata om förändring, då kommer vi inte tro över den. Medan de som faktiskt gillar oss för det vi är, de här förvaltarna, de kommer känna sig jävligt offended. För att vadå, kommer du att ändra någonting nu? Du har ju lovat att du aldrig ska göra det. Så det, det är farligt. Så du gör alltid fel. Det är, väl, det är väl kärnan av tonalitetsfyrfälten. Men webben löser det här för oss. För att vi kan ha multipla kanaler. Vi behöver inte ha allting knutet till en enda stuprör där allting är lite lätt ljusblått och liksom vi pratar corporate-språk hela tiden. Vi kan ändra det här. Vi kan ha multipla kanaler. Och styrkan är ju ju mer vi går in i en nisch, ju tajtare vi gör oss. Och här vill jag ta tillfället i akt och citera Bill Gates. 'Cause in China, one in a million is still more than a thousand people. Och med de morden, så tänker jag runda av här. Och någon gång när jag har tid, vilket inte är just nu, eh, så är min förhoppning att, att kunna samla ihop de här till en, en, en omnibus eh, och göra en guide per verktyg och sen påvisa hur de här jobbar mot samma grej. Och det är just det att vi faktiskt ska kunna, även med Corporate Communication, få prenumeranter. Att, och få folk att faktiskt bry sig om det vi berättar. För det finns ingenting som gör mig som ledsen när vi inte kommer upp i de tittarsiffrorna som den här grejen förtjänar. Så med de glada orden, lycka till, tack och förlåt.